årets stora travhändelse alltså, Elitloppet. Daniel Olenklint, det kanske inte många som känner till det. Du är väldigt fotbollsintresserad. Många ser dig i fotbollssammanhang. Men du är ju minst lika travintresserad. Ja, travet är en stor passion för mig. Och jag har följt Elitloppet i många år. Mm. På plats har jag varit där sedan 1994 när Cupiard slog Pineship i en klassisk duell. Några höjdpunkter annars genom åren sådär, som du minns från Elitloppet? Ja, det är nog mitt starkaste minne. Sen var det också stort när Stefan Hultman från Solvalla kunde vinna med From Above 2003. Du, vi spelar in det här på torsdagen. Viktigt att säga det om det blir strykningar eller om någonting händer. Daniel, torsdag, vi sitter här nu, men för några timmar sedan, då var du ute och träffade några av hästarna som ska springa lite upp. Ja, det stämmer. Jag var väldigt nära dem. Jag var ute och körde lite häst ute hos Daniel Redén. Och det är så att Daniel Redén har fått 3 stycken inbjudningar i år. Tyvärr är Delicious US skadad. Mm. Har fått tacka nej. Men han har ju Propulsion och Call Me Keeper. Och jag körde inte de hästarna. Det fick jag inte göra. Men jag körde andra hästar i samma heat. Så att de har jag väldigt bra koll på. Du har alltså suttit bredvid de här hästarna, ja, samtidigt som de tränar upp för Elitloppet. Ett par timmar sedan. De gick sitt sista jobb här nu under torsdag förmiddag. Det var väldigt regnigt. Men det var bra bana och båda hästarna såg fin ut. Och Daniel Redén var nöjd då med, genrepet här, ja, träningen. Ja, absolut. Ja. Vi ska gå igenom hästarna här och vi kanske ska börja då lite i oddsordning och börja med favoriten, Nuncio. Är han en motiverad favorit? Det är han absolut. Lite grann skulle jag kunna kalla det här årets elitlopp för Nuncio mot resten. Rubb och stubb. Ja, Nuncio är troligtvis den bästa hästen i fältet. Han har det bästa läget i form av spår 2 i sitt försök. Och på söndagen, samma dag som det skulle lottas, så förkunnades det att Örjan Kihlström skulle köra hästen. Det är knappast dåligt då, antar jag. Det känner till och med du till. Ja. Det är världens bästa kusk. Inget ont om Stefan Tarzan Melander, men det är ett klart kuskplus med Örjan bakom Nuncio. Ja, om vi går vidare, vi pratar om motbud. Jag snackade om Timo K. Han står i 8 gånger pengarna så här på torsdagen. Vad kan du säga om honom? En fantastisk häst. Han vann Elitloppet för 2 år sedan. Men han börjar bli till åren. Jag har ingen feeling för att han är vinnaren, ja. Nähä. Propulsion då? Vi pratade om Daniel Redén och du har varit och kört bredvid honom i ett heat. Vad tycker du om hans chanser? Ja, Propulsion är en liten rookie i sammanhangen. Han sprang i silverdivisionen så sent som för några veckor sedan. Men sen vann han i Finland i Aio, på ett mycket imponerande sätt från dödens. Då gick han en låg 10-tid och vann med öronkappan kvar. Den brukar han svara väldigt bra på, så det var en väldigt stark prestation att vinna den dagen. Daniel Redén är jättenöjd med sin häst. Han gick med lite lättare balans senast och barfota bak. Det kommer bli samma balans på söndag. Och jag tror att Propulsion definitivt kan vara med och utmana om segern bakom den. Ja, men barfota bak, barfota fram, jänkavagn och alltihopa. Hur får man koll på liksom, förutsättningarna så att säga? Hur de förbereder hästarna? Ja, det är mycket information. Ofta kan man läsa detta i olika tipsmagasin. Och när det gäller barfota info så är ju den informationen officiell under tävlingsdagarna. Så att det går att ta reda på, även om att jag förstår att det är lite svårt för de som inte är så insatta. Det är mycket information i travet just med utrustning. En del hemlighetsmakeri ibland också. Det händer väl ibland att det blir lite missförstånd eller kanske ibland till och med hemlighetsmakeri. Men för det mesta så sköts den här informationen på ett bra sätt. Jag vet inte hur hemlig han är, men han kom i alla fall hem till Sverige igen. Exilsvensken Åke Svanstedt. I Italien säger man un ritorno. En superåterkomst. Rätt in med en amerikansk häst som han har fött upp själv, eller hur? Får lite rysningar här. Han har inte fått upp hästen själv. Nej. Men han har fått in den i träning. Just det. Och jag får lite rysningar och du säger att Åke Svanstedt kommer hem, för det är riktigt stort. Åke Svanstedt var ju kung i svensk travsport under många år, flyttade till USA och har nu i form av Resolv som vann, eller så förlåt, han blev diskad i det här uttagningsloppet för att komma till Elitloppet i USA. Han körde innanför bangränsen, men hästen vann det loppet på ett bra sätt. Även om han springer och bryter lite grann så är det en väldigt kapabel häst. Åke har garanterat slipat honom i veckan så att han ska springa lite rakare, och lyssnar man på Åke, ja, då säger han att hästen är inte mycket sämre än Torvald Palema eller Gide Palema.
Och båda de hästarna har ju vunnit Elitloppet, så att Åke vet vad som krävs. Måste ju vara en outsider då, Åke Svanstedt tillbaka på svensk mark. Kan vi väl visa alla travintresserade och traveliten att han fortfarande har det även på svensk mark. Men såklart, fick en del belackare då efter det här USA-loppet. Men han vill visa dem att den här hästen duger, och från ett perfekt spår 2 så tror jag också att Resolve har en väldigt bra chans att gå till final, och där är han heller inte chanslös. Mm, en favorit för mig, i alla fall namnmässigt, det är ju Mosaic Face. Vad kan du säga om den hästen? Väldigt bra häst som var tvåa från Dödens i fjol, var väldigt nära att ta segern då. Gick lite preparé senast i Gävle, gick med skor och öppet huvudlager, men oj vad han gick. Han gick 1.08 sista 600 med spår på vägen, och det är en häst som brukar vara klart bättre när han sitter i ledningen, så att skulle Mosaic Face kunna komma till ledningen i ett försök, ja, då är han väldigt svår att ta sig förbi, så att Mosaic Face är definitivt en outsider. Du pratar om försök, de som inte riktigt har koll på Elitloppet, hur det funkar, kanske några fotbollsintresserade som har hängt med in här i travsnacket, berätta, hur går Elitloppet? Ja, det är ju 16 hästar som har fått en inbjudan eller som är med på startlinjen. De är uppdelade i 2 heat, det är 8 hästar i varje heat, och de 4 bästa från varje heat går vidare till en final där man med lottdragning väljer vem av respektive etta i varje försök får välja spår först i finalen. Och på tal om då försöken och speltips, så vet jag att du har tankar kring Royal Fighter. Ja, jag har det. Royal Fighter är en liten rookie i sammanhangen. Han var visserligen med i Elitloppet i fjol. Då vann han ett försök från Dödens. Slog faktiskt Mosaic Face från Dödens då. Och satt fast i finalen. Men före det var det en häst som kom ifrån silverdivisionen. Så han har inte gjort så många lopp mot eliten. Han fick en lång vintervila. Han har 2 lopp i kroppen. Han såg väldigt fin ut på Jägersro senaste genrepet. Och ska vara ännu bättre nu enligt tränaren. Och försöket är intressant. Därför att han har spår 1. Han är väldigt, väldigt startsnabb. Kusken Jennifer Tillman säger att hon gärna kör i ledningen. Och med tanke på att Nancio inte behöver vinna sitt försök. Det är en häst som kan glida in som 2 eller 3 i ett försök för att spara lite kraft. Lite som Usain Bolt då i en semifinal i OS. Precis. Jag är inte säker på att Nancio körs 110% i ett försök. Och det kan göra att Royal Fighter får bestämma lite grann i ledningen. Väderrapporterna är bra på söndag. Det kan bli en ganska snabb bana. Så att, ja, jag tror att i försöket här kan det vara läge för en liten bluffseger. För att Royal Fighter kan vara spelvärd till 5 gånger vinnare eller 1,50 plats. Mm, jag vet inte vad, eller hur folk tilltalar dig när du kommer ut på Solvalla, men när vi pratar hästar, då brukar jag alltid börja säga Your Highness, med tanke på all din kunskap. Och som av en händelse så är det ju en häst med som heter just Your Highness. Berätta om hästen. En väldigt fin häst. Har utvecklats hos Fabrice Soulois. Vann bland annat Olympiatravet och Copenhagen Cup. Men den hästen tror jag ingenting på. Jag tycker att distansen är lite för kort. Den har ett tveksamt spår i försöket. Och det viskas lite från Frankrike att hästen har varit lite sjuk i början på veckan och eventuellt kommer att strykas. Okay. Jag har ingen feeling för Johannes som vinnare i Elitloppet. On Track Piraten då? 25 gånger pengarna står ni. En fantastisk häst. Han har varit något av vinterns häst. Han har vunnit flera gulddivisioner, gör sällan en dålig insats. Och undrar om han har varit bättre än vad han är nu, det tror jag inte. Sprinterdistans. Ja, kanske ingen riktig fördel. Vann visserligen på sprint senast, men nu möter han världseliten. Jag tror det blir svårt att vinna. Vad säger du om fransmannen då? Han står i 125 gånger pengarna, 16 gånger pengarna plats. Han heter Voltigeur de Myth, en otroligt vacker häst. Ja, jag vet att vi har bildredaktör tvingade oss att ha med denna vackra hästen. Jag förstår honom, det är en skönhet. Han har dock dragit nitlotten. Han har spår 8 i sitt försök och att vinna känns tyvärr långsökt. Ja. Du, slutord då kring Elitloppet. Hur ser din helg ut här nu med allsvenska Champions League-final på lördag? Jag vet att det är mycket party kring Elitloppet också. Hur förbereder sig Daniel Oneklint? Partiet får jag nog stå över i år. Det blir mycket jobb med både fotboll och hästar. Men jag ser fram emot att se ett par matcher på lördagen och följa travet på datorn. Och sen laddar jag inför Champions League-finalen på lördag. Sen är jag givetvis på Solvalla på söndag. Och jag tycker att alla som är någorlunda travintresserade eller intresserade av det här spektaklet Elitloppet ska ta sig till Solvalla på söndag, för det är någonting i hästväg. Det är någonting i hästväg, och ni som gillar det här och vill följa oss även framöver, ja, ni behöver inte vänta länge, för snart stundar ett EM, och då kommer avspelare för spelare att guida er genom matcherna och självklart komma med våra bästa speltips. Nu blickar vi mot en fantastisk helg, allsvenska, Champions League och Elitloppet. Lycka till med spelen, vi syns snart.